Sådär, klockan är halv slagen och det är dags för ytterligare en frukost på Sustainable Innovations hållbarhetsarena. Vi är många anmälda till dagens event. Det märks att det är populärt när vi pratar om klimatinitiativ. Jag heter Thomas Sundén och är VD för Sustainable Innovation. Och idag så ska vi prata om klimatinitiativ. Högt och brett och lågt. Det kokar ju av initiativ över landet och de senaste åren så har ju bygg- och anläggningssektorn tagit täten för att nå klimatneutralitet inom sektorn till 2030. Men åren rullar på och vi undrar ju kanske lite var vi står någonstans idag. Det tänkte vi prata om idag och vilka framsteg som har gjorts och vad som händer. Det finns ju många initiativ både på nationellt, regionalt och lokalt plan och idag så har vi samlat tre av dem. Vi har med oss Åsa Lindell som är byggföretagens företrädare i den nationella färdplanen. Vi har med oss Lasse Andersson som är Region Stockholms projektledare för Klimatarena Stockholm och vi har Jennifer Kronborn med oss som är kanslichef för det lokala initiativet i Malmö, LFM30. Jag tänker inte ge en längre intro än så utan bara säga till er som är med att ni får gärna skriva i chatten så plockar vi upp era frågor löpande och sen så efter några korta presentationer här så har vi en liten diskussion där ni också får ställa frågor. Men med det så lämnar jag över till Åsa som får börja helt enkelt. Tack Thomas och tack för inbjudan. Roligt att vara med här. Åsa Lindell heter jag alltså och jobbar sedan i augusti på Byggföretagen med klimatfrågor över landet. Och Byggföretagen är ju en branschorganisation som samlar nästan 4000 företag, byggföretag i Sverige. Och mitt uppdrag är att på olika sätt underlätta för våra medlemmar att minska sin klimatpåverkan. Både genom kunskapshöjande och insatser och påverkansarbete och mycket annat. En viktig del i detta är den nationella färdplanen som jag ska hoppa in i nu. Och då tänkte jag också dela några bilder med er. Vi ska se. Där. Ser ni bra? Yes. Bra. Jo, då temat för dagens event är färdplaner. Så är alltså det här en bild från den nationella färdplanen för fossilfri konkurrenskraft inom bygg- och anläggningssektorn. Det här är ju en del av det som heter projektet Fossilfritt Sverige, som initierades av regeringen efter att man tog klimatmålet om nettonollutsläpp 2045. Så initierades Fossilfritt Sverige för att underlätta för näringslivets klimatomställning. Fossilfritt Sverige ska vara en accelerator i omställningen och samla både företag, kommuner, regioner och organisationer. Fossilfritt Sverige har också då ett tydligt uppdrag att vara länken mellan politiken och näringslivet och fira in förslag på förändringar till politiken. Under paraplyet Fossilfritt Sverige så samlas 22 olika branscher som har tagit fram färdplaner för hur då just den här branschen ska nå nettonollutsläpp 2045. Jag måste ju ändå säga det inledningsvis att vår färdplan är ju givetvis starkt sammankopplat med många andra färdplaner, såsom träindustrin, cement, betong med mera, med mera. Vi har en lång värdekedja, så det finns ju beroende utanför vår färdplan som vi jobbar med också och samordnar oss. Men det är lite bakgrunden. Den färdplan som är inom bygg- och anläggningssektorn togs fram 2018.
då driven av företag med Skanska i spetsen. För att man såg att bygg- och anläggningssektorn är ju jätteviktig att komma med på det här tåget. Det finns stora utmaningar som vi behöver hantera tillsammans. Och vid lanseringen och efter lanseringen så har idag ungefär 170 aktörer skrivit under färdplanen. Och sammanfattningsvis så är det man dedikerar sig till är att i år kartlägga sina utsläpp. Kan ju låta basalt, men det är det ju inte när man försöker göra det själv. Och sen 2025 sin minskande trend för att nå en halvering till 2030. Och sen har vi då samma mål som vi har i hela Sverige. Netto nollutsläpp 2045. Sen finns det en massa andra åtgärder och uppgifter som är liksom fördelat från, beroende på vilken typ av aktör man är. Så de aktörerna som medverkar är ju delvis byggföretagens företag som är liksom på entreprenörssidan, men det är också fastighetsägare, utvecklare, materialleverantörer, konsulter och en del offentliga spelare. Idag så har vi organiserat oss på ett sätt som vi tror kommer stärka färdplanen framåt. Det som är viktigt att säga är att det faktiska arbetet är ju hos samtliga aktörer som har undertecknat färdplanen. Men samordningen görs av byggföretagen tillsammans med sex andra branschorganisationer och Trafikverket. Och det är en organisering som vi har fått plats i ett och ett halvt tror jag, någonstans nu, för att vi ska ha representanter som spänner över en stor del av värdekedjan. Och tillsammans med oss är det alltså då fastighetsägarna, byggmaterialindustrierna, installatörsföretagen, byggherrarna, innovationsföretagen, Sveriges allmännytta och Trafikverket. Och våran uppgift är ju att följa upp, styra mot målen, opinionsbilda där vi ser att det finns övergripande behov. Vi kommer också under nästa år jobba med en uppgradering eller revidering av färdplanen. Det var någonting som man tog beslut om redan i när den första färdplanen lanserades. Så att vi kommer aktualitetspröva den, komplettera med det som inte fanns på plats när den togs fram 2018. Varje år så sammanfattar vi framsteg och utmaningar till Fossilfritt Sverige som sedan förde vidare till regeringen. Och här var några av de framsteg som vi lyfte fram i år. Och som också ingår offensivt i Sveriges årliga rapportering. Dels handlar det om elektrifiering av arbetsmaskinen, där vi ser mer och mer större utveckling på den mindre maskinparken, men också en del tester på den stora maskinparken. En tydlig trend är också ökad användning av klimatförbättrad betong. Och där har vi ungefär i år, förra året, så utgjordes 10-15% av betonganvändningen i Sverige av så kallad klimatförbättrad betong. Det innebär ju i praktiken mellan 10-40% reduktion jämfört med basbetongen. Vi ser att allt fler betongleverantörer också kan leverera klimatförbättrad betong. På återbrukssidan är det någonting vi pratar väldigt mycket om. Vi ser också väldigt många pilotprojekt i mindre skala. Vi ser inte riktigt uppskalningen ännu, men det är på gång. Någonting som många företag har kämpat supermycket med och där man har tagit stora kliv framåt är ju att man har kunnat kartlägga sin egen verksamhet och på så sätt byggt väldigt mycket kompetens. Och för en oinvigde kan det låta väldigt basalt att kartlägga, men det är svårt att få tag. Vi har ju komplexa produkter. Det är väldigt mycket siffror som ska in i de här klimatkartläggningarna. Och bara få till strukturer för att få det på plats har gjort att branschen har lyft sig jättemycket. Sen ser vi också att Trafikverket inte minst jobbar mycket med innovationsupphandling i anläggningsprojekt och försöker verkligen få ner klimatpåverkan
särskilt då vid nybyggnation i en del stora projekt, inte minst Norrbotniabanan. Någonting annat som vi kommer komma in på idag, och det som du nämnde inledningsvis, Thomas, är ju alla de här lokala initiativen där det verkligen bubblar. Det här är bara en karta som visar lite grann vad som är på gång i Sverige idag. Den är inte komplett, för det händer saker nästan varje vecka. Förra veckan hade Umeå kick-off på sin klimatsatsning. Imorgon så är det startmöte för samverkan för klimatneutralt byggande i Jönköping. Men det här är olika lokala initiativ som har lite olika former, men där näringsliv, det offentliga och ofta akademin har gått ihop för att kraftsamla, dela kunskap, samarbeta och också genomföra projekt, ibland i samverkan. Och det här är ju en jätteviktig drivkraft, ser ju jag, och LFM30 har ju varit tidigt ut och väldigt ambitiösa. Här finns ju mycket av verkstaden, så att säga. Här händer det saker i praktiken. Så det händer över hela landet, det är väldigt roligt att se. Det vi skickade in då till årets summering kopplat till utmaningar, så ser vi att det saknas ambitiösa, förutsägbara och långsiktiga spelregler. Klimatkrav är ju något sådant. Förutsägbara tillståndsprocesser med mera. Det är någonting vi ser, bara att den här diskussionen, vilken kraft bara diskussionen och då av klimatdeklarationen hade innan det blev ett lagkrav, och även nu innan det finns gränsvärden, så ser vi att det har bara diskussionen kring gränsvärden gör att branschen snabbar på utvecklingen. Sen ser vi det här att branschen måste ju ännu mer göra klimatperspektivet till mer affärskritiskt och koppla det till affären ännu tydligare för att få större utväxling. Sist men inte minst så är en uppmaning till offentliga beställare som behöver gå före. Offentliga beställare står för en jättestor andel av det som byggs nytt, men det är också det som underhålls i Sverige. Så där finns en enorm möjlighet att göra skillnad. Och det har vi många goda exempel på offentliga aktörer som verkligen gör detta, men det görs verkligen inte över hela landet. Yes. Det var min sista bild. Jag kan ju avsluta med att säga att vi håller på att sätta formerna i den här färdplanens implementeringsgrupp. Och jag ser att det kommer hända en hel del här under nästa år, där vi också ska uppgradera färdplanen. Superspännande. Tack, Åsa. Och jag öppnade ju med att prata om klimatneutralitet 2030, men det är självklart att det övergripande målet för Sverige är 2045, och det är ju självklart det målet som den nationella planen förhåller sig till. Men jättespännande att höra er progress framåt, och det ska bli spännande att se uppgraderingarna här då, som kommer under Precis. Nästa år. Jag tror att vi ska gå vidare och få ett regionalt perspektiv, och säkerligen så kommer några av de här punkterna att komma tillbaka som du har pratat om, både i det regionala och lokala. Men jag släpper in Lasse Andersson från Region Stockholm och Klimatarena Stockholm. Ja, tack så mycket. Jag kan få upp. Jag tror att det kommer upp fel läge för er ändå, eller hur? Ja, exakt. För. Jag ska se om jag lyckas igen här. Inte utan
klippa inspelningen här sen. Ja, så det här går så bra när man provar först. Ja, vi testade sen, det. Sen får det aldrig bra. Ja. Kan vi stå men du kan köra så där om du bara drar ut liksom kanterna. Så, annars. Ja, jag fixar det. Ska vi se. Det blir vägen. Jag kan inte förstå det upp det kanske. Nej, det gör jag inte. Nu. Vad får ni nu för någonting då? Nej, nu får vi de här tvådelade. Din... Nu ska vi se. Jag tänker det är bättre om du går tillbaka och så bara liksom dela, ja. Drar ut dem där, ja. Lite. Så. Nu får jag upp den på rätt sätt, ska vi se. Är det den där? Nu ser ni rätt, va? Perfekt. Yes. Varsågod. Trägen vinner här. Ja, Lasse Andersson heter jag och jobbar då som projektledare för Klimatarena Stockholm för Region Stockholms räkning. Det är ju ett delat ledarskap här där också Länsstyrelsen med Frida Åberg är projektledare för Länsstyrelsens räkning. Jag kan väl säga också inledningsvis att jag, innan jag jobbade i den här rollen så jobbar jag också med Uppsala klimatprotokoll. Alltså, det var inte med där, men det var först ut tror jag nästan som sådana här initiativ. Och jobbade som processledare för dem i 5-6 år. Så jag har med det lokala perspektivet också in i den här regionala plattformen när vi bygger. Ska vi se. Nu borde du byta bild. Ja, det gör det. Titta. Klimatarena Stockholm. Själva syftet med det är att det är en regional arena för att accelerera klimatomställningen i länet. Och det är precis som andra initiativ, det är samverkansplattform för företag, kommun och akademi. Jag trippar Helix här. Och med syftet då att påskynda. Och själva metodiken är ju bekant för de flesta. Metoden är ju att man åtar sig ett klimatlöfte, en målsättning när man går in som deltagare eller medlem. Och sen samarbetar man för att tillsammans nå minskade utsläpp snabbare. Och så följer man upp det. Det är liksom huvudprincipen för metoden. Vi har hållit på nu ungefär ett år med Klimatarenan, så det är ett nytt initiativ på det sättet. Och jag kan berätta idag, i eftermiddag, ska vi ha startskottet för att nu kan man skriva på som deltagare på Klimatarena Stockholm. Det är kul att det blir samma dag som jag gör den här presentationen. Men det är lite kul. Vi har kämpat ett år med att bygga upp det här och nu börjar det bära frukt och flyga. Med klimatlöftet i botten så vill vi då dels skapa en tydlig målsättning att vart vi ska. Men också då att skapa en norm i länet att när vi bygger så är det halverade utsläpp och klimatneutralt 2030 för ögonen. Och vi vet ju alla att det är en liten värld, det är ganska få, ett 20-tal byggaktörer och 4-5 anläggningsaktörer. Och är de med, plus de här 26 kommunerna som finns i länet, som offentliga beställare som vi pratade om innan, Åsa, och även privata beställare, så är vi en ganska stor del i länet att skjuta normen åt det här hållet. Och sen alla underleverantörer ska vi inte tala om som de här stora bjässarna har. Så att det blir ju hela värdekedjan här i tanken. Vi vill också förhindra greenwashing med tydlig uppföljning såklart av det här löftet. Och det är samma målsättning, ja, vi synkar såklart med det som sker i övriga Sverige och de lokala färdplanerna som finns. Så tanken är då att man lovar en hög ambitionsnivå som deltagare och så får man draghjälp av varandra att nå dit. Och fokuset kommer också ligga då på åtgärder. Hur hjälps vi åt för att nå ner med utsläppen? Så här har vi skissat strukturen. Det finns en styrgrupp där Länsstyrelsen och regionen sitter med. Vi ska vara garanter för att det här är en neutral plattform. Så vi har också byggt upp då en bild jag ska lägga till. Det är någonting här. Vi har också tänkt att för alla miljöchefer eller motsvarande så kommer det finnas ett forum högst upp här. Där ni kanske ser vad jag pekar på med musen. Där kommer det vara ett
ett forum för dem. Vi har också en strategigrupp där bland annat Thomas sitter med. Jag ska visa sen vilka som är med där. Som då ritar in det strategiska beslutet. Nu blir jag orolig om det är fel presentation jag har. Det hoppas jag inte. Vi rullar vidare, får vi se. Vi har också då ett antal arbetsgrupper som vi jobbar i. Den här strategigruppen har då mejslat fram. Det är ju deltagare från olika byggaktörer. Att det är klimatberäkningar, återbruksmarknad, cirkularitet i fiskplanering och klimatneutrala material som är klimatsmarta material som är fokuset vi ska börja samarbeta kring. Nu ska vi se. Nu ser vi. Det här är den strategigrupp som jag nämnde tidigare som är med och då påverkar inriktningen. Thomas, du är med lite grann som spindeln i Sverige här, måste jag säga. Ja, okay. Så, och det man då får som deltagare, det är då kring affärsutveckling. Vi ser samarbete och dialog mellan beställare, kunder, tillverkare och leverantörer. Vi skapar nya affärsmöjligheter och förbättrad kompetens. Erfarenhetsutbyte såklart. Att det här tror jag är en viktig del, att offentligt och privat gnuggar sig och hittar då nya erfarenheter och kompetens. Också akademin ska vi inte glömma som är med här som då ger det senaste inom forskning. Expertstöd och coachning. Vi pratar om klimatberäkningar exempelvis där man tar fram gemensamma metod och kriteriedokument. Viktigt. Få draghjälp för det. Evenemang där vi då delar, inspirerar varandra och sprider information. Och sen inte minst kring innovation är en viktig del här, att då ta innovationen snabbare till marknaden i en innovationsstrategi som vi utvecklar. Och det här är också möjlighet att kunna söka projekt och medel tillsammans som deltagare. Om vi då tittar på det som är kanske lite unikt just med Klimatarena Stockholm. Det är ju 26 kommuner i det här länet. Så att säga. Det är många stora, tunga aktörer. Och ibland passar det regionala perspektivet bra. Tar vi återbruksmarknaden till exempel. Då är det där lämpar det sig bra att samarbeta över kommungränser exempelvis. Likaså masshantering, ett annat område som är viktigt. Även när det gäller upphandling, markanvisning etc. så finns det bra synergieffekter att samarbeta kring det i ett län. Men just det här som jag sa tidigare, kittet mellan offentligt och privat. De privata aktörerna vill veta vad tänker de offentliga och de privata beställarna. Här kan man få reda på det. Och beställarna vill ju såklart veta vad kan leverantörerna utföra. Och med länsstyrelsen och regionen i bakgrunden så garanterar att det är en neutral mötesplats. Jag ska också säga att vi bygger också upp en demokratisk beslutsprocess. Det är aktörsdrivet, alltså det är aktörerna, vad vill vi samarbeta kring som styr. Men utifrån den här hållbarhetschefsgruppen så att säga, så bestämmer varje deltagare är med och har en röst så att säga, och kan då genom en valberedning också påverka vilka ska sitta i strategigruppen exempelvis och så att vi får en rotation där. Ja, det var egentligen allt jag hade att säga kring det här. Hoppas ni har fått en liten klarare bild av vad Klimatarena Stockholm är för någonting. Så. Tackar jag för mig. Superbra, Lasse. Jättebra. Tack, Lasse. Ja, vad bra. Men det är spännande också att se här just när man startar ett nytt initiativ som vi gör i regionen nu, hur vi försöker återbruka det som är gjort, skapa samverkan emellan. Vi tittar på Uppsala klimatprotokoll, vi tittar också på andra lokala som L530 och försöker liksom hitta en metodik som också lirar med de andra. Det ska vi prata lite mer om. Men först så ska vi släppa in det lokala perspektivet och då har vi med oss Jennifer från L530. Som ska få berätta lite om det.
Ja, men absolut. Tack, Thomas. Jag ska börja med att dela. Så. Nej, men som sagt, som Thomas nämnde här, så är ju mitt namn Jennifer Kronborn och jag arbetar på kansliet på LFM30. Och LFM30 står för Lokal Färdplan Malmö 2030. Och är ett initiativ som startade 2019 i en, vad ska man säga, i en frustration kring hur omställningshastigheten gick. Och framförallt vilken roll de privata aktörerna skulle ha i det här. Så det var 8 aktörer som gick ihop och tänkte, ja, men ska inte vi börja här och börja göra något tillsammans? Där i första hand var ett antal byggherre bolag, men Malmö stad var även med. Sustainable Innovation var även med som en del av initiativtagarna till LFM30. Och det man började fundera på då var ju om vi ska använda Malmö som geografi för klimatneutralt byggande. Hur gör vi då? Och då började man liksom fundera kring, ja, men hur ska vi arbeta? Vilken metodik måste vi använda oss av? Men också, liksom, vad innebär en klimatneutral bygg- och anläggningssektorn? Vilka teman ska man kunna arbeta med? Och när man då utvidgar den här cirkeln från de här 8 som var initiativtagarna, hur kan man hjälpa andra komma igång också då? Och grunden då, bara väldigt kort, är ju att bygg- och anläggningssektorn i Sverige är ju väldigt klimatbelastande. Den står ju för ungefär 20% av klimatpåverkan i Sverige. Och då pratar vi om hela byggskedet, så vi pratar ju om nyproduktion, men vi pratar ju även om driften och förvaltningen av byggnaderna. Och sen så kommer ju även cirkulariteten in här. Och tittar man då på beståndet som finns idag, både det befintliga men även den planerade nyproduktionen, så ser man att redan idag kan man göra stora minskningar runt ungefär 40-50%, och sen så behövs det såklart ytterligare via innovationer och liknande framåt då. Och inom LFM30 så utgår vi ju från att, ja, men såklart minimera det som är klimatbelastande och maximera det som är, ja, men cirkulärt, förnybart och minimerar klimatbelastningen. Men framför allt så tittar vi också på, men vad innebär detta för processer, arbetssätt, metodik? Alltså att gå från det linjära tänkandet till ett mer cirkulärt. Och det handlar ju både om hur vi ser på, ja, med resurser och materialval. Men det handlar ju också kring hur vi lägger upp våra byggprocesser, projektledning, mindset och alla de bitarna i hela ledet helt enkelt. För att då kunna uppnå klimatneutralitet. Och som jag nämnde då 2019 så var det 8 aktörer som gick ihop. Den här bilden är från 2021. Och i dagsläget så är vi 215 aktörer. Ungefär 50% av dem är också nationella aktörer. Och det som är fiffigt med den här konstellationen är ju att vi har hela sektorn samlade inom ett nätverk. Allt ifrån byggherrarna till arkitekterna, kring materialleverantörerna, energibolag, mjukvaruleverantörer. Och syftet med att ha alla samlade, det är ju att både lärandet ska gå snabbare, men också innovationsutvecklingen ska gå snabbare. Man har liksom tillgång till varandra, till varandras kunskap men också till varandras nätverk. Och så vill jag säga också, om ni sitter här och är medlemmar och inte ser er logga, så uppdaterar vi de här med ungefär ett halvårs intervall. Så att det kommer nya bilder här. Och alla som går med i LFM30 som
både Lasse och Åsa var inne på, avlägger ju ett klimatlöfte. Förutom att ställa sig bakom klimatneutralitet 2030 så innebär det också för alla byggherrar att man måste starta ett klimatneutralt byggprojekt innan 2025 eller senast 2025 inom geografi Malmö. Sedan i våras så har vi även öppnat upp till andra geografier, men majoriteten av de här byggprojekten kommer vara inom geografi Malmö. Vi ser även att man behöver vara transparent, dela med sig av erfarenheter och kunskaper. Men man behöver även implementera en del delstrategier i sin egna verksamhet som jag kommer gå in på lite närmare. Och sen den sista delen då är att man behöver redovisa sin progress helt enkelt genom att vi har en klimatredovisning årligen som alla aktörer behöver fylla i då. Och sen för att visa då vad det är vi vill uppnå så är det ju basåret där i 2020 till 2030 så ska vi nå netto noll utsläpp. Och sen från 2035 så pratar vi även då om klimatpositiv genom då klimatkompensation som vi i dagsläget håller på att utarbeta då vad den här kompensationen ska innebära, hur vi räknar alla de bitarna. Men det är ju ingen kompensation som bygger på att man till exempel köper träd någon annanstans i världen, utan det är i för första hand lokal kompensation vi pratar om här. Och vi har ju då arbetat fram ihop med IVL inom LFM30 en metod för klimatbudget och klimatberäkning som bygger på de här fem stegen. Förenklat så behöver alla medlemsaktörer först nå steg ett. Men behöver veta sitt nuläge, börja beräkna, hitta liksom metoder för att göra det kopplat till sin egen verksamhet. Och sen när man vet sitt nuläge så behöver man ju titta på hur kan vi förbättra oss. Vilka steg behöver jag ta för att minska klimatpåverkan på den här produkten, byggnationen, befintligt bestånd eller vad det nu gäller för någonting. Och sen så har vi då även arbetat fram målgränsvärden inom LFM30 som är då kopplat till flerbostadshus eller industrifastigheter, villor, olika typer av boendeformer helt enkelt eller byggnadsformer. Så de här målgränsvärdena behöver man ju då nå till steg tre. Och det är ju därför man behöver beräkna och förbättra sig. Och sen när man har nått de här målgränsvärdena, det är ju då vi pratar om de här negativa utsläppen. Eller klimatkompensationen då, när man har nått målgränsvärdena. Och sen så sista steget då är ju löpande kontroll och uppdatering. Och man kan ju också tänka sig att man börjar om. Hållbarhet är ju liksom inte något bestående utan kan ju ständigt utvecklas. Och som jag nämnde då så arbetar vi efter sex delstrategier eller fokusområden. Jag tänker jag ska inte fördjupa mig i dem utan jag ska bara liksom lite svepande berätta här att det är sex stycken. Där också det finns arbetsgrupper kopplat till alla de här sex fokusområdena. Så om man är medlem så kan man gå in och engagera sig i de här arbetsgrupperna. Både som inspiration, kunskapsutbyte men även hjälpa till att arbeta fram olika typer av kriteriedokument och liknande. Men affärsmodeller och incitament som är den första arbetsgruppen, den kan man nästan se som en tvärgrupp. Men det handlar ju om att titta på affären i de olika utvecklingsområdena. Vi har ju även med två banker inom LFM30, så den här gruppen tittar även en del på grön finansiering och de bitarna. Och sen så har vi cirkulär ekonomi och resurseffektivitet och det handlar ju om materialets flöde. Både kring massor men också olika typer av, som flera av er nämnt här innan, men återbruksmarknader. Men också var hittar man material om man behöver, som en byggherre till exempel. Och hur koordinerar vi återbruket material och hur mäter vi det?
deras klimatpåverkan. Alltså. Och sen så har vi design, process och kalkyl. Och det är framförallt den gruppen som har arbetat fram mycket av klimatberäkningsmetodiken. Och det handlar ju om ja, men vad mäter vi, hur mäter vi och vad säger datan ungefär. Och hur tar vi oss framåt med den? Hur kan den funka som guidande i vad vi ska fokusera framåt på? Och sen så har vi då klimatneutrala byggmaterial. Och det handlar ju om att vilka material ska vi använda i våran byggnation? Och det handlar ju mycket om rätt material på rätt plats. Och hela tiden rekommendera det materialet som har minst klimatpåverkan. Och sen arbetsgrupp 5 eller fokusområde 5 är ju förvaltning, drift och underhåll. Och det handlar ju om det befintliga beståndet. Hur kan vi arbeta där på ett effektivt och klimatminskande sätt? Och det fokusområdet kopplar ihop starkt med cirkulär och resursflöden också då. Och sen så har vi den sista fokusområdet som handlar om byggarbetsplatsen och transporter. Det är allt runt om. Det handlar både om energi, men det är väldigt mycket frågor kring logistik och transporter också då, kopplat till byggarbetsplatsen. Jag ska nämna några framgångar som vi har kunnat se här sedan vi startade. Delvis är det den här biten kring att vi har utvecklat en metodik för att kunna beräkna och liksom ta tydliga steg framåt. Den här metodiken är såklart under utveckling hela tiden. Men det är ett framsteg att den finns och att vi har något att förhålla oss till. Och sen att alla våra aktörer redovisar årligen både på projektnivå och företagsnivå. Och utifrån redovisningen som gjordes tidigare under våren här så kan vi se att en majoritet av våra aktörer är i linje med sitt klimatlöfte. Och sen så har vi då de här pilotprojekten. Det ska ju vara utifrån om vi utgår för hur det ser ut nu så är det 47 klimatneutrala projekt som ska byggas. Vi har 18 pågående nu. Och i de här 18 så är det såklart ett lärande som måste ske så att den som kommer på 40:e att byggstarta ska ju liksom inte stå i samma utmaningar som den som var först ut då. Så här har vi liksom ett organisatoriskt lärande som vi måste få till. Och sen den sista då så kan vi se att också utifrån klimatredovisningen som var tidigare under året så har 65% av våra medlemmar börjat på det här steg 1, beräkna. Och det är ju liksom det första steget för att ens kunna ta sig framåt. Och sen att en stor andel förhåller sig till våra målgränsvärden. Men vi ser även att en del aktörer faktiskt redan är kopplat till nyproduktion understiger målgränsvärdena. Och det är också en fundering framåt då om vi kanske behöver uppdatera målgränsvärdena. Utifrån att både teknisk utveckling och förutsättningar ändras då. Och kollar vi lite fokus framåt så ser vi ju då i koppling till de här pilotprojekten att vi behöver ha ett tydligare fokus på att matcha innovationer och våra aktörer inom LFM30 till de här piloterna. Vi behöver utveckla våran klimatredovisning både så att den är målgruppsanpassad men också fundera kring hur vad mäter vi och vad säger datan. Harmonisering kring metodik men också lärande. Som Åsa berättade så finns det jättemånga olika initiativ runt om i Sverige. Att prata med varandra och se vad kan vi liksom synka och harmonisera oss kring olika delar. Men sen också då målgruppsanpassad kommunikation. Och det handlar ju väldigt mycket att när vi har aktörer som kommer in som kanske kan vara en materialleverantör eller någon konsultbyrå eller något annat. Att liksom tydligt kunna berätta för dem att här är er funktion i byggprocessen eller i omställningen. Och liksom anpassa olika typer av material för alla målgrupper som på något sätt är involverade i den här omställningen.
Tack. Jag tänkte stanna där. Toppen. Tack, Jennifer. Det är väldigt spännande att lyssna till er tre, för det finns ju flera saker som ni säger som går igen. Jag tänker på den första som Åsa berättade om, era 170 medlemmar som sen går igen i det regionala. Det finns ett stort intresse och även i det lokala, och där Jennifer beskriver att 50% av de som är i det lokala, de är nationella. Så de lär väl återfinnas i alla de här tre leden. Och där, jag tänkte om vi kanske börjar där. Vi har fått några frågor i chatten. Jag kommer att bolla in dem när, på rätt ställe, tänker jag. Men vi kan börja där i nyttan av samordning här på de här olika nivåerna. När det är så pass många aktörer som går igen. Så hur gör vi det på ett bra sätt? Vad är viktigt att göra lokalt, regionalt respektive nationellt? Och vad kan vi samordna? Har ni idéer där utifrån era perspektiv? Kasta er in. Åsa? Ja, nej, men jag tänker att det här, jag ser ju, även innan jag började på byggföretagen har jag jobbat med det här fältet och följt utvecklingen. Och jag ser att de lokala och regionala initiativen har haft en väldigt stor påverkan. Det är där mycket av verkstaden är. Det finns ju också naturliga skäl att samlas regionalt. Vi har olika marknader på olika ställen i landet. Gäller det cirkularitet så måste man också samverka lokalt eller regionalt för att få till de flödena. Så att jag tänker att de här lokala initiativen behöver finnas, ska finnas och kanske också behöver ha lite olika fokusområden. Vi har till exempel Byggdialog Dalarna som har liksom fokus både på klimat och jämställdhet. I Göteborg tittar man mycket på återbruk och så vidare. Men jag tänker att det är viktigt, jag märker också att det finns ju viss information som inte delas. Inte av uppsåt utan av att liksom informationsflöden inte alltid finns mellan de olika lokala och regionala initiativen. Så där tänker jag på något sätt stötta varandra än mer och dela all den kunskap som har genererats. Vi har ju mycket, väldigt mycket goda exempel. Det är det ena. Och sen så tänker jag på att på sikt, särskilt då, när vi pratar väldigt mycket nyproduktion. Och jag tror att vi gemensamt kommer behöva prata mer om att bevara, ta hand om det vi redan har byggt om vi ska nå de här väldigt spetsiga målen. Vi bygger upp en stor underhållsskuld. Så att det tror jag blir ett viktigt gemensamt fokus om vi ska ha en chans. Nyttja de kvadratmeter eller de anläggningar vi redan har mer effektivt kommer vara nödvändigt. Men när det gäller just nybyggnation så ser jag också att på något sätt kanske vi behöver harmonisera hur vi räknar så det går att jämföra över landet och att för att minska liksom administrativ börda för de aktörer som verkar över landet. Vi vill ju lägga pengarna på att göra förändring. Även om vi måste kunna räkna rätt också. Men där tänker jag, just när det gäller byggnadssidan, så tänker jag att det är viktigt att kanske invänta utvecklingen av Boverkets klimatdeklarationer för att se vart det landar. Så det finns mycket att samverka kring. Jag vet inte hur ja, det var många det. Bra punkter där, Åsa. Ja. Vi tar dem vidare till Lasse och Jennifer. Vad är era tankar? Nej, men jag håller med Åsa i de mesta delarna här och tänker just mycket på utifrån aktörens perspektiv. Som jag nämnde har vi ju flera som är nationella och frågor som vi ofta får är ju liksom, ja, men hur ska, vi är med här i LFM30, men hur ska vi förhålla oss till det arbetet som görs i Stockholm, Göteborg, Umeå eller andra platser? Och kanske framför allt också när man har olika alltså, ja, men avdelningar. Ja, men ska då Skåne-sektionen, ska de då använda LFM30-metodiken? Och sen så ska Mellansverige-sektionen använda någon annan metodik. Så där är ju också, vad ska man säga, en intern dragkamp, tänker jag också, mellan olika personer som har ett engagemang och sitt sammanhang, tänker jag. Kopplat till sin geografi. Och där tänker jag, precis som du är inne på där Åsa, att vi kan fundera kring hur underlättar vi det?
Ja, jag vill också flika in, jag håller med dig Jennifer. Jag tänker, det är lite olika perspektiv också. Jag kan ta min erfarenhet från Uppsala klimatprotokoll. Där blir det ju, när det är en mer lokal arena, kan det bli en nära dialog med kommunen på ett annat sätt. Det blir en annan vi-känsla. Det blir oftast en ganska liten värld och här kan man då tillsammans få en väldigt stark energi och drivkraft. Så den lokala arenan är jätteviktig, skulle jag säga. Sen har vi den regionala arenan som då har ett annat perspektiv. Där kan det vara mer samspel mellan kommuner, mellan byggaktörer i den här regionen. Vi pratar markanvisning, vi nämnde återbruk. Ska man bygga upp ett mellanlager? Kanske inte varje kommun ska ha ett mellanlager, exempelvis av byggmaterial. Masshantering, flera. Så att jag tror olika arenor har olika funktioner och kan bidra på olika sätt. Sen ska vi självklart ta hänsyn. Det gör vi när vi bygger upp klimatarena Stockholm. Vad gör man i andra håll i landet? När vi bygger upp klimatberäkningar så är det klart att vi synkar med det, så att det inte ska vara olika delar av Sverige. Så att det är både att synka men ändå vara unika och hitta de här speciella nischerna som det regionala och det lokala perspektivet har. Så att jag tycker att kan bli om det fungerar bra så kan det bli en väldigt, väldigt bra synergieffekter och draget åt varandra. Så att jag vill bara understryka det både Jennifer och Åsa sagt. Ja, men, jättebra. Det är just den här. Det är klart att vi alla har börjat med att beräkna, för man måste börja där på något sätt. Och så måste vi ju harmonisera oss kring hur vi räknar. Vi kan ju inte räkna på olika sätt. Men det där arbetet har vi ju satt fart på. Och det är ju som Åsa säger också, att Boverket måste ju självklart vara en naturlig spelare som ska vara med i det. Jag tänkte också, du Åsa var inne på en intressant del, och det är att vi har ju startat i nyproduktion, men nu börjar ju även både, jag vet att både L530 och Klimatarena Stockholm ställer även fokus in på den befintliga bebyggelsen. Jag vet att i L530 så jobbar man med, på samma sätt, klimatberäkning inom förvaltningen och tar fram KPI för det. Och Klimatarena Stockholm har ju ett uttalat fokus kring just att bevara och utgå från det befintliga. Kan ni säga något om det, ni två? Jag vet inte var jag ska börja, men det är ju självklart, ska vi nå ner till de här nivåerna vi pratar om så måste vi ju jobba med det redan befintliga. Det är en självklarhet. Och lägga fokus på det, inte minst när det gäller planprocess hos kommuner. Att man inte tänker riva och bygga nytt, utan att man har en trappa, en typ avfallstrappan. Man börjar med, kan vi nyttja fastigheter på ett annat sätt? Kan vi bygga om till vissa delar? Kan vi bygga till vissa delar? Och om vi nu ska riva, så hur kan vi nyttja det här materialet på ett annat sätt? Alltså hela den här, det blir ett helt annat tänk. Och jag tror det är viktigt att kommunerna får in det i sin planering, men det är också många privata markägare som måste. All mark ägs inte av kommunerna, utan vi måste också hitta de privata ägarna också, att få in dem i den här processen. Så att där har vi också bygglov etc. Där har ju ändå kommunen en viss roll att spela, men inte lika mycket. Ja, Jennifer, du får gärna klicka in också. Nej, men absolut. Jag tror också, som du säger här, att samspelet mellan det privata och offentliga är viktigt här. Jag tycker också att jag hör det när jag liksom har kontakt med offentliga aktörer. Att det är mycket den här frågan. De tittar kring resursflöden, cirkularitet och det befintliga beståndet. Men sen tänker jag också att jag tycker att jag har sett liksom ett skifte under det här året i fokus också hos våra byggaktörer. Och det kanske är kopplat till lite hur världsläget är och ekonomin är, att man tittar mer på det befintliga beståndet, men också hur man kan transformera befintliga byggnader till en annan funktion och de bitarna. Så jag tycker att det liksom går åt det hållet av flera anledningar. Jag får lägga flika in där också. Jag vet, i regionen planeras det för 600 000 nya fastigheter eller bostäder. Och det är ju en enorm mängd. Och att verkligen kartlägga, hur mycket kan man göra det genom att bygga om? Vad är potentialen för det?
Så att man vet det, så att man inte bara planerar för nybyggnation, utan man tar med ombyggnationen som en viktig del. Sen kan man inte bygga om 600 000 nya bostäder, det förstår ju alla, men det är i alla fall en betydande del, och den kan med lite eftertanke bli större, den kakan. Ja. Super. Jättebra initiativ, tänker jag. Jag tänker också på det, den utmaning vi har när vi mäter, när vi pratar mycket nyproduktion, så pratar vi belastning per kvadratmeter, just när vi pratar bostäder, och där får vi ju inte in yteffektivitet, samnyttjan och den typen av kvaliteter som vi måste kunna hantera samtidigt, och där ser jag också ett ökat intresse, och vi tittar också just på transformation och kommer kolla noggrannare på det nästa år, för vi ser att det måste vi bli bättre på och få en lagstiftning som stöttar också. Mm. Och sen ser vi också tydligt, det har ju börjat drivas en del projekt kring klimatberäkning i ROT-projekt, och man ser ju effektiviteten i det är ju självklart fantastisk i förhållande till nybyggnation, så att vi måste ju verkligen promota det så långt vi kan. Vi har några frågor i chatten här som jag tänker ta. Den första är riktad till Jennifer, och den handlar om klimatberäkning och data. Har medlemmarna skyldighet att dela information med varandra, eller kan de hålla på sina upptäckter? En fråga. Ja, bra fråga. Alltså, det är ju inte så att vi, vad ska man säga, tvingar medlemsaktörer att dela med sig. Men det är ju en väldigt tydlig del av att vara med. Alltså, det är ju liksom en tanke att man behöver dela med sig för att också kunna liksom ta till sig mer information från andra. Sen såklart finns det kanske en gräns i hur mycket man delar med sig. Men jag måste väl ändå säga att jag upplever inte det som en jättestor fråga inom LFM30 kring, utan att det är liksom ändå en vilja av att dela med sig. Så. Jag tycker att det är intressant här, att det är som en nybyggaranda nu där alla vill delta, och det är väldigt positivt liksom, att man öppnar upp sig och man deltar, men det kommer ju att komma till en konkurrensfördel på ett eller annat sätt i framtiden någonstans. Och vi har ju också initierat projekt kring att samla data och hur vi ska samla och dela data och vem som ska äga den här datan, för att vi ska kunna benchmarka och göra visualiseringar och komma framåt tillsammans. Så det kommer ju att ställas på sin spets mer eller mindre framåt. Vi har en fråga kring hur man kommer med, om det finns specifika krav för att kunna gå in i de här forumen som ni har. Många företag som visade sig i presentationen är byggherrar, vilket, och det finns ju andra aktörer självklart som jobbar med många olika saker. Vi pratar ju om den här hela värdekedjan och så, och att alla vill vara med och delta. Men vad finns det för specifika krav? Var är tröskeln någonstans? Ett kopplat till olika aktörer, tänker du, Thomas, eller? Ja, just det. Exakt. Ja. Jag tolkar frågan så, exakt. Mm. Det är olika krav. Jag tror, Jennifer, vi har väl samma krav, ungefär målsättning med få igång ett klimatneutralt projekt till 2025 och sen halvering klimatneutralt 2030. Det är klart att det är lättare då för beställare, byggherrar, som har rådighet att kunna ta den utmaningen. Det blir svårare sen för arkitekter, entreprenörer, när man ska följa upp det kvantitativt. Där blir det då mer en kvalitativ uppföljning. Hur mycket har ni förflyttat er, så att säga, åt rätt håll? Så att, men just för byggherrar och de som då har rådighet som själva beställarna, de är det ju hårda krav på att de ska nå dit. Jag såg i chatten där, jag tror inte att det är någon som slängs ut, men om det är någon som går åt fel håll eller inte alls följs upp, så får man ha en diskussion med det företaget för att förhindra greenwashing, helt klart, så att hur man ska gå vidare. Man vill ju inte att någon ska vara med och skydda sig på de här arenorna och sen inte föregå med gott exempel, så där får man väl hantera det på ett bra sätt. Och det är ju intressant att då blir piloterna som de här
fastighetsägarna har, eller byggherrarna har med sig in. Det är jätteintressanta då, självklart. Men jag vet att du också, Jennifer, inom LFM 30 så har vi också den här diskussionen kring hur, vad ska de olika parterna bidra med? Och det blir ju självklart lite svårare när man inte har egna projekt utan rådger andra. Nej, men absolut, visst är det så. Och vi befinner oss just nu i en sån, alltså, dialog med våra olika aktörstyper. Och jag vet att jag var med på ett samtal i förra veckan med materialleverantörer. Och jag tycker också det medskicket jag fick från det samtalet var också att de har liksom ett behov av att, ja, men vi bidrar jättetydligt i processen. Och det måste också fångas upp. Det handlar inte bara om liksom klimatpåverkan per kvadratmeter, utan det är så mycket mer i den här processen som vi andra aktörer kommer in och bidrar i. Och det handlar mer om en, ja, men kvalitativ beskrivning om det, såklart. Och det är väl det som vi funderar kring, liksom hur utvecklar vi det och lyfter upp de perspektiven så framåt. Men exakt, och alla, oavsett vem man är, så måste man ju ha koll på var man är och vart man ska och hur man tar sig dit och liksom hur man mäter sin egen måluppfyllnad, annars, så att man är med i liksom det kollektiva. Vi Men har fått en fråga. Thomas, jag tänkte bara flika in där från många av de konsulter som är med i, som jag har dialog med. Där pågår det ju väldigt mycket, som stora aktörerna tittar ju väldigt mycket på hur kan de mäta konsekvenserna av de uppdrag de är med i. Och det här är ju väldigt liksom affärskritiska analyser, men som jag ser att i princip alla stora konsultbyråer tittar på, just för att de har tuffa klimatmål. Det är inte riktigt på plats ännu, men det finns med i deras mindset och håller på att utvecklas. Ja, men exakt. Och det är ju superbra, för det är ju, där har du ju verkligen frågan i din hand. Vad är det du ritar för någonting, eller vad är det du konstruerar? Är det klimatneutralt eller är det inte det? Men det är ju i starten vi verkligen kan göra skillnad. Ja. Vi har fått en fråga kring, lite så här, det finns många goda initiativ på olika nivåer. Finns det någon arena eller typ av webbplats där allt det här samlas med kort info och kontaktuppgifter? Ja, och det kan jag väl svara på själv, att det finns väl inte riktigt idag, utan det är ju egentligen lite utspritt. Men vi pratar ju i den här grupperingen om hur vi kan samordna oss och vilka funktioner vi ska liksom koppla ihop då i ett nationellt perspektiv. Och då tänker jag att det handlar ganska mycket om vad de lokala och regionala och nationella kan bidra med och vad vi liksom skjuter upp och sprider ut våra goda exempel. Det kan jag väl bara komplettera, Thomas. Vi har haft en sån tanke i den nationella gruppen, i den nationella färdplanens implementeringsgrupp. Dock har vi inte hunnit realisera den än, att det vore lämpligt att ha en sån kontaktlista, åtminstone den nationella färdplanens hemsida. Den kommer bli kul att hålla uppdaterad, för det händer saker varje dag. Svårt, utmanande. Det kommer rulla fort där. Ja, vad kul. Vi har fått en fråga riktad till Lasse. Kan man se era medlemsföretag någonstans? Ja, jag sa ju det också, att idag är första dagen man kan gå in och bli deltagare på klimatarenan. Nu har vi haft ett väldigt stort tryck. De event vi ordnat har ju varit väntelister på, så att det är ju positivt. Men det är ett stort tryck, många vill vara med. Men idag så släpper vi det. Då kan man gå in på vår hemsida och anmäla din intresse för deltagande, så kommer vi ta kontakt med er. Så är det tänkt. Superbra. Hörrni, tiden lider mot sitt slut. Jag ska tacka er, Åsa, Jennifer och Lasse som var med, och Stina som har ordnat, och alla ni som har varit med och lyssnat och ställt frågor. Och jag hoppas att ni alla är med oss, att vi är med tillsammans framåt och bygger det här. När det gäller våra frukostar så tar vi paus för jul och återkommer. Vi kör ju försöka hålla det till en i månaden, och ni får hålla utkik i våra nyhetsbrev och på webben för det som kommer i början av nästa år. Med det så säger jag tack och önskar er en fin dag, helt enkelt.